Hatar du att rensa ogräs? Men vet du att du kan omvandla det till supernäring där direkt på plats? Så här gör jag. I den här odlingslådan har det grott mängder av aspfrö. Jag använder enkelt händerna och vänder jorden mellan plantorna. På så sätt luckras jorden och ogräset vänds om. Nu blir det till gröngödsling istället och tillför på så sätt näring till jorden och mina växter istället. Istället för att jag tar bort näringen. Som bonus kommer den luckrade jorden både att ta åt sig vatten bättre och även behålla fukten längre.